Dice Primera de Samuel capítulo 2 verso 30. Yo leo tres versos, la pastora Anne lee tres. Dice: por tanto Jehová, el Dios de Israel, dice: yo había dicho que tu casa y la casa de tu padre andarían delante de mí perpetuamente. Mas ahora ha dicho Jehová: nunca yo tal haga. ¿Por qué? Dios dice, léalo fuerte, ¿por qué? Aquí está el por qué. Dios puede cambiar una promesa. ¿Por qué Dios cambia una promesa? ¿Por qué algo que Dios ha prometido alguien lo puede cambiar? Dios dice, porque yo, vamos, lea fuerte, yo honraré, y los que me desprecian, y aquí vienen días en que cortaré tu brazo y el brazo de la casa de tu padre, de modo que no haya anciano en tu casa. Verás tu casa humillada mientras Dios colma de bienes a Israel, y en ningún tiempo habrá anciano en tu casa. Pastor Anne. 2:30 i första Samuelsboken, där står det så här: därför säger Herren, Israels Gud, visserligen har jag sagt att ditt och din faders hus skulle få vandra inför mig för all framtid, men nu säger Herren, det ska inte ske. Jag ska hedra dem som hedrar mig, men de som föraktar mig ska komma på skam. Se, dagar ska komma då jag ska hugga av din arm och din faders hus arm, så att ingen ska bli gammal i ditt hus. Du ska få se min boning lida nöd, trots allt det goda som sker med Israel. Ingen ska någonsin bli gammal i ditt hus. El varón de los tuyos que yo corte de mi altar será para consumir tus ojos y llenar tu alma de dolor, y todos los nacidos en tu casa morirán en edad viril, y te será por señal. Esto acontecerá, esta va a ser la señal: tus dos hijos, Ofni y Fines, ambos morirán en un día, y yo me suscitaré de un sacerdote fiel, que conforme a mi corazón, que haga conforme a mi corazón y a mi alma, y yo le edificaré casa firme, y andará delante de mí ungido todos los días, y el que hubiere quedado de tu casa vendrá a postrarse delante de él por una moneda de plata y un bocado de pan, diciéndole: te ruego que me agregues a alguno de los ministerios para que pueda comer un bocado de pan. Den man av din släkt som jag inte utrotar från mitt altare ska få se dina ögon, ska få dina ögon att förtvina och bli till sorg för din själ. Och alla som växer upp i ditt hus ska dö i sina bästa år. Tecknet på detta ska vara för dig det som kommer att drabba dina båda söner Hofni och Pineas. På samma dag ska de båda dö. Men jag ska låta en trogen präst framträda åt mig. Han ska göra det som är i mitt hjärta och min själ. Och åt honom ska jag bygga ett hus på fast grund, och han ska ständigt vandra inför min smorde. Och det ska vara så att var och en som är kvar av ditt hus ska komma och falla ner inför honom för att få ett silvermynt eller en kaka bröd och säga: anställ mig för någon prästsyssla så att jag får en bit bröd att äta. Levante su mano. Sträck upp din hand. Y diga conmigo: Dios honra. Säg att Gud hedrar. Dios honra a los que le honran. Gud hedrar de som hedrar honom. Pero los que lo desprecian serán tenidos en poco. Men de som föraktar honom ska komma på skam. Vamos a comenzar una serie a partir de hoy de 4 semanas. Vi inleder en serie från och med idag som ska pågå 4 veckor. Porque una de las cosas que el Espíritu Santo ha estado tratando conmigo y me ha estado enseñando mucho, för något av det som Gud har talat mycket till mig om, ha sido sobre el poder, el valor de la honra. Har varit kraften som finns i att hedra. Y en estos días pude escuchar al Espíritu Santo susurrar algo a mi espíritu. Och häromdagen så kunde jag höra den helige ande viska någonting i min ande. Y el Señor me dijo: tú sabes cuál es la razón de por qué gente no se compromete conmigo. Och han sa: vet du vad det är för anledning till att människor inte överlåter sig med mig? Yo me dijo: por todos estos años y esta última década tú has hablado del compromiso, has confrontado la falta de compromiso, pero tú sabes cuál es la raíz de la falta del compromiso. Och den helige ande sa: under alla dessa år så har du undervisat om överlåtelse, men ändå har folk inte överlåtit sig. Men vet du vad roten till bristen på överlåtelse är? ¿De dónde viene la ausencia de compromiso en alguna persona? Varför finns det brist på överlåtelse i vissa personers liv? Yo le dije: Espíritu Santo, buena pregunta, no sé. Och jag sa till helige ande: det var en bra fråga, jag vet inte. Y vino la respuesta del Señor. Och svaret kom från Herren. Solamente
Endast los que me honran se pueden comprometer conmigo. Det är bara de som hedrar mig som kan överlåta sig till mig. Falta de compromiso, me decía Dios. Gud sa att brist på överlåtande. Es la evidencia. Det är beviset. Es la manifestación visual de alguien que no honra a Dios. Cree en Dios, pero no lo honra con su vida. Det är det synliga beviset på att en person inte hedrar. Personen kan tro att den hedrar, men gör inte det. Yo le voy a decir algo. Och jag ska säga någonting. Porque nada funciona en la vida sin compromiso. För det finns ingenting som fungerar i livet utan överlåtelse. Un matrimonio. Ett äktenskap. Si no va a haber compromiso después que se casen, ese matrimonio no va a funcionar. Om det inte kommer finnas överlåtelse i det äktenskapet så kommer de att misslyckas. Tus hijos. Dina barn. Si no hay un compromiso con esos hijos van a crecer malcriados. Och om det inte finns ett överlåtelse till de barnen så kommer de vara ouppfostrade. Tú puedes ser muy inteligente. Du kan vara väldigt intelligent. Pero si tú no tienes compromiso con tus estudios, tú no puedes esperar que la suerte te ayude a sacar un título o una profesión. Du måste ha överlåtelse också till dina studier. Du kan inte bara tro att det ska gå bra. Usted no puede depender de suerte para cosas. Du kan inte lita på turen. Sino que usted tiene que entender que solamente usted tiene éxito en áreas donde usted ha desarrollado compromiso. Du måste förstå att du endast har framgång på områden där du har utvecklat överlåtelse. Y con Dios es igual. Och med Gud är det på samma sätt. Porque algunos de ustedes tienen que poder identificar y tienen que poder ver que en sus vidas hay cosas que no están funcionando. För du måste kunna hitta och se i ditt liv saker som inte fungerar. Y la razón de por qué no funcionan. Och anledningen till varför det inte fungerar. Och anledningen till varför det inte fungerar. Porque usted no puede esperar tener una vida próspera en Dios sin compromiso con él. För det att du kan inte tro att det ska gå bra för dig i din relación till Gud om du inte överlåter dig till honom. Ahora escuche. Lyssna noga. Escuche lo que yo le voy a enseñar hoy. Lyssna vad jag ska undervisa idag. Mucha atención en los siguientes minutos. Var mycket uppmärksam. ¿Sabes de lo que más se predica en Semana Santa? Vet du vad man mest predikar under heliga veckan, påskveckan? Del amor de Dios. Om Guds kärlek. El amor de Dios. Om Guds kärlek. El amor de Dios. Y está bien. Om Guds kärlek. Och det är helt okej. Pero ¿sabe lo que es la cruz? Men vet du vad korset är? Es el compromiso de Dios con nosotros de amarnos y de cumplir su propósito para nosotros hasta el final. Det är Guds korset är Guds överlåtelse till att uppfylla sitt syfte genom våra liv. Porque nada puede funcionar en la vida sin compromiso. För ingenting fungerar i livet utan överlåtelse. Usted solamente va a tener éxito en aquello a lo que usted realmente le ha puesto todo el corazón. Du kommer bara lyckas med det livet som du har gjort helhjärtat. Y usted va a descubrir que hay gente que está engañada. Du ser att det finns folk som är bedragna. Hay gente que piensa. Människor som tror. Hay gente que cree. Människor som tror que no pierden si no se comprometen. Att de inte förlorar om de inte överlåter sig. Hay gente que cree. Det finns människor som tror que el compromiso es un favor a la iglesia o a Dios. Att överlåtelsen det är en tjänst man gör kyrkan eller Gud. Y hay gente que piensa o cree. Och det finns människor som tänker och tror que son indispensables. Att de är obytbara. Que Dios sin ellos no puede hacer nada. Att de är oersättliga, att Gud inte kan göra y någonting yo le voy utan a decir dem. Algo. Och jag vill säga någonting till usted dig. Usted nunca piense que es indispensable. Tro aldrig att du är oersättlig. Usted nunca piense tro inte que Dios sin usted no va a poder hacer su obra. Att Gud utan dig inte kommer kunna usted göra nunca sitt crea verk. Tro aldrig que Dios no puede salir adelante y sacar su plan y su propósito adelante sin usted. Att Gud inte ska kunna uppföra sin plan och sitt syfte utan dig. Dios va a hacer su obra. Gud kommer att göra sitt contigo verk med dig, sin ti, utan dig y a pesar de ti, och oavsett dig. Ahora escuche. Lyssna till det här. Póngame atención. Var uppmärksam. Hay varias razones de por qué gente no se compromete. Det finns många olika anledningar till varför människor inte överlåter sig. Y ya en un minuto les voy a hablar de la casa de Eli. Och om några minuter så ska jag tala om Elis hem. Porque el pasaje que acabamos de leer en Primera de Samuel capítulo 2 verso 30 es de la casa de Eli. För det stycket som vi läste i Första Samuelsboken om Elis hem. Y la casa de Eli es un típico ejemplo de una casa, una familia que deshonró a Dios, porque usted puede deshonrar a Dios como familia. För Elis hem där är ett typiskt exempel om hur man kan vanhedra Gud som familj. Pero déjeme nombrarle algunas cosas previas. Men jag vill bara nämna några saker snabbt. Porque hay gente que no se compromete. Varför det finns människor som inte överlåter sig. Porque la deshonra. För vanheden. Hay una deshonra. Det finns en vanheden. Porque recuerde que honra es valorar. Kom ihåg att heder är att värdesätta. Deshonrar es menospreciar. Och nedvärderat
vanhedra, det är att nedvärdera. Es no valorar algo por lo que realmente cuesta. Det är att inte värdera något för det verkligen kostar. Y usted va a descubrir och du upptäcker que toda la gente att alla personer que no se comprometen som inte överlåter es sig porque no valoran el reino. Det är för att de inte värdesätter riket. No lo valoran. De värdesätter inte Hay riket. Muchos acá. Det finns många här. Que a lo mejor valoran su vida, su familia, su casa, su auto, su empresa, su trabajo, su estudio, su cuerpo más que Dios. Som värdesätter sitt hem, sin bostad, sin kropp, sitt arbete, sitt företag mer än Gud. Por eso Mateo 13:44 es clave. Det är därför Matteus evangeliet 13:44 det är nyckeln. Dice que el reino de Dios es semejante a un mercader, a un hombre. Det står att himmelriket är som en man. Que encontró una perla. Som fann en skatt, en pärla. Encontró una perla. Han fann en pärla. O encontró un tesoro. Han fann en skatt. Se regresó a casa. Och han kom hem med den. Vendió todo lo que tenía. Och han sålde allt han ägde. Y compró el tesoro y el lugar donde había encontrado el tesoro. Och han köpte platsen där han hade funnit den där skatten. ¿Por qué alguien puede vender todo lo que tiene? Hur kan en person sälja allt den har? ¿Cómo alguien puede vender todo lo que tiene, dejar toda su vida por un tesoro pequeño? Hur kan någon sälja och lämna allting för en liten skatt? Porque usted se le tiene que revelar. För du måste få uppenbarelsen. Que nada en la vida tiene más precio que el reino de Dios. Att det finns ingenting i livet som har högre värde än Guds rike. El reino de Dios es lo más precioso que hay en la tierra. Guds rike är det mest värdefulla som finns på jorden. A mi gente me ha preguntado, pastora Anne, ¿por qué me cuesta tanto el compromiso? Det finns människor som har frågat mig, varför är det så svårt att överlåta mig? Porque usted no valora el reino. För du värdesätter inte riket. Tú no lo cotizas, para ti no es importante, no es más importante que tu vida. Det är inte ditt liv. Guds rike är inte viktigare än ditt egna liv. Para algunos de ustedes el reino de Dios es solamente un sustento y una ayuda social. För er, för många så är Guds rike bara en social hjälp, det är någonting litet. Que tengo problemas voy a la iglesia. När jag har problem då går jag till kyrkan. Estoy enfermo voy a la iglesia. När jag är sjuk då går jag till kyrkan. Tengo problemas con mis hijos voy a Dios. När jag har problem med mina barn då går jag till kyrkan. Tengo problema matrimonial me acerco al pastor. När jag har problem med mitt äktenskap då närmar jag mig Pero pastorn. Pero cuando yo estoy bien. Men när jag mår bra. Me alejo. Då går me jag ifrån. Då smiter no, jag. No asisto. Jag deltar no sirvo. Inte. Jag tjänar inte. Tú tienes una mentalidad de ayuda social. Du har en mentalitet av social hjälp. Tú crees que el reino de Dios está aquí para ti. Du tror att Guds rike är här för dig. Y no entiendes que tú existes para el reino de Dios. Och du förstår inte att du finns till för Guds rikes skull. Porque hay gente que no se compromete. Varför finns det folk som inte överlåter sig? Jesús dijo en Juan capítulo 12 verso 25. Jesús han sa i Johannes 12:25. Que hay gente que ama más su vida que el reino de Dios. Att det finns de som älskar sitt egna liv mer än Guds rike. Y que todo aquel que no está dispuesto a aborrecer su propia vida. Och alla de som inte är beredda att hata sitt eget liv. Escucha la palabra que usa Jesús. Se vilket ord Jesus använder. Tenemos que estar dispuestos a aborrecer esta vida. Det står att vi måste vara beredda att hata det här livet. Que el que la aborrece la salva. Att den som hatar det här livet, den personen blir frälst. Y el que ame esta vida. Och den som älskar det här livet. El que ama el euro, el que ama su empresa, el que ama el trabajo, el que ama esta vida, ese la va a perder. Den som älskar det här livet, älskar pengar, älskar sitt företag, det står att den personen kommer förlora sitt liv. Oh, usted va a ver esa gente que vive para un auto, para una casa, para un trabajo, para el dinero. Oh, esa es la gente más digna de lástima del mundo. Det finns inga människor som man tycker mer synd om än de som lever för en bil, för pengar, för sin bostad. Estoy hablando mal de tener casa, auto, dinero. No. Menar jag att det är fel att ha bil, hem och annat? Nej. Pero cuando tú vives para eso. Men när du lever för det. Tu corazón se corrompió. Så har ditt hjärta blivit förstört. Ahora amas esta vida más que Dios. Nu älskar du det här livet mer än du älskar Gud. Y un hombre no se conoce por las riquezas que ha acumulado. Och man känner inte en människa på grund av det de har samlat och sparat ihop. No tiene nada en contra que tú tengas riqueza. Gud har ingenting emot att du har rikedomar. Un hombre se le conoce por lo que está dispuesto a dar. Människan känner man igen på det som han är beredd att ge. Lo tercero. Det tredje. Jesús nos enseñó. Jesus han lärde oss. Que la razón de por qué gente no se compromete. Anledningen till varför människor inte överlåter sig. Dijo en Lucas capítulo 14 verso 33 que todo aquel que no está dispuesto a dejar aún las cosas materiales, aún sus posesiones, no puede ser mi discípulo. I Lukas 14:33 där lär vi oss att en person som inte är beredd att avstå från allt han äger är inte beredd att vara hans lärjunge. Lo he dicho antes, lo repito de nuevo. Jag har sagt det tidigare, jag upprepar igen.
Dios no tiene nada en contra que usted tenga cosas. Gud har ingenting emot att du har saker. A lo que Dios no le gusta es cuando las cosas te tienen a ti. Men det Gud inte tycker om dina sakerna har dig. Y lo cuarto, porque gente no se compromete. Och det fjärde anledningen till varför människor inte överlåter sig till es Gud. Es porque han puesto su familia primero que Dios. Det är för att de har satt sin familj framför Gud. Por eso él en Lucas capítulo 9 verso 61. I Lucas 9 61 står det. Se molestó con alguien que le dijo, "Déjame que primero me despida de mi casa, de mi familia." Han blev arg på någon som sa att, "Men låt mig ta farväl av min familj först." Y Jesús después le dijo. Och Jesus svarade den mannen. A un otro discípulo dijo, "Déjame que primero vaya y entierre a mi padre." En annan person ville gå först och begrava sin pappa. Y Jesús le dijo, "Deja que los muertos entierren a sus muertos." Och Jesus sa, "Låt de döda begrava de döda." Oye Jesús, pero eso es muy radical. Men Jesus, det var för radikal. Es que el reino es fuerte. Riket är starkt. Y Jesús luego añadió. Och sen så Jesus till. Todo aquel alla dem que pone su mano en el arado, som sätter handen vid plogen y se pone a mirar hacia atrás, och börjar se sig om, no califica para el reino de Dios. Är inte redo för Guds rike. El reino de Dios quiere todo de ti. Guds rike vill allt av dig. No algo de ti. Inte något av dig. Quiere tu mente, quiere tu corazón, lo quiere todo. Riket vill ha ditt sinne, ditt hjärta. Riket vill ha allt. Y cuando usted está dispuesto a darle todo, och när du är beredd att ge allt, usted descubre, så upptäcker du que el todo de Dios, att allt från Gud, es un millón de veces más que el todo de un hombre. Det är en miljon mer än allt från en människa. Porque nadie le puede jamás dar a Dios más de lo que Dios te puede dar a ti. För det finns ingen människa som kan ge mer åt Gud än vad Gud kan ge åt dig. Vamos, aplauda al Rey de Gloria. Dios te va a sorprender. Gud kommer att förvåna dig. Pero hemos leído una historia de una familia. Men vi har läst en historia här om en familj. La familia es la familia de Eli. Det är Elis familj. Un hombre llamado por Dios. En man som var kallad av Gud. Un hombre que sirve. En man som tjänade de Gud. De hecho sus hijos son parte de los ministros o sacerdotes del templo. Hans söner var del av prästtjänsten i templet. Y Dios tuvo mucha paciencia con Eli y con los hijos de Eli. Och Gud hade mycket tålamod med Eli och hans söner. Pero una de las cosas que te lleva finalmente a deshonrar a Dios. Men en av de sakerna som slutligen får dig att vanhedra Gud. Escuche esto. Lyssna till det här. Una de las cosas que te va a llevar a deshonrar a Dios. En av de sakerna som leder dig till att vanhedra Gud. Es cuando usted cae en la trampa de la familiaridad. Det är när du blir för familjär. Cuando ya sirves por rutina. När du tjänar i ren rutin. Un domingo más. En söndag till. Un culto más. En söndagsmöte cuando till. Cuando tienes que hacer las cosas de forma rutinaria. När du gör saker på ett rutinmässigt sätt. Cuando ya las haces sin temor. När du gör det utan fruktan. Cuando ya haces las cosas para Dios sin respeto. När du gör det för Gud utan respect. Cuando hacen las cosas para Dios sin temor y sin respeto al servicio que le estás ofreciendo a Dios. När du gör det utan respekt, utan att hedra den tjänsten som Gud har gett åt dig. Cuando usted toma lo santo y usted toma lo sagrado y lo vuelve en algo común y ordinario, se vuelve en un problema. När du tar det heliga och gör det till någonting vanligt, då blir det ett problem. Oh, usted tiene que saber. Du måste veta. El ujier tiene que saber. Världen måste veta. Que cuando está limpiando este lugar, está en el cielo, como que estuviera en el templo de Dios, en el cielo limpiando el mismo templo de Dios, aunque no necesita limpieza. Värdarna måste veta att när de städar den här platsen så är det som att de vore i himmelen och städade. Cuando un músico toma un cable para enrollarlo, när musikerna tar en sladd och sätter ihop, deja de ser un cable más. Det är inte bara en kabel till. Oh, cuando usted está enrollando un cable de un instrumento, när du snurrar ihop en kabel, oh, usted está en el cielo, usted tiene la honra, så är du i himmelen. Det är en heder. Det är en heder. Det är en heder att få ge. No es carga llegar aquí de los primeros. Det är inte en börda att komma hit först. Es un privilegio llegar de los primeros. Det är ett privilegium att få komma hit först. No es una carga irse de acá de los últimos. Det är inte en börda att lämna den här platsen sist. Es una honra irse de acá de los últimos. Det är en heder att få gå härifrån sist. Tienes que cambiar tu mentalidad. Din mentalitet måste ändras. Y la casa de Lee. Och Elis hem. Cayó en el típico problema rutinario de perder el sabor de lo que estaban haciendo para Dios. Och de föll i det problemet som är att man förlorar smaken i det man gör. Fue tan grave. Det var så allvarligt. Fue tan grave. Det var så allvarligt. Que Dios tuvo que enviar un profeta para hablarle a Eli porque ya Dios no hablaba con él. Det var så allvarligt att Gud var tvungen att sända en profet för Gud talade inte längre Dios med Eli. Dios ya no trataba con él. Gud handskades inte längre med Eli. No porque no quisiera. Inte för att han inte ville. Porque la deshonra. För vanheden. Se había hecho tal. Det hade blivit så stort. Que el sacerdote
sacerdote había perdido la sensibilidad a Dios. Att prästen hade förlorat känsligheten för Gud. Y aquí hay cinco cosas. Och här muy rápido. Och här finns det fem saker. Jag går snabbt fram. Cinco cosas que deshonraron fem, a Dios en la casa de Eli. Fem saker man vanhedrade i Elis hem. Y tú vas a encontrar algunas de ellas. Och du finner några utav dem här. Y yo quiero que usted me preste su atención. Och jag vill ha all din uppmärksamhet. Este no es un momento para escribir. Det här är inte en stund för att skriva ner. Este es un momento para recibir. Utan det här är en stund för att ta emot. Para tapar la palabra de Dios para tu vida. För att fånga Guds ord för ditt liv. Para escuchar lo que Dios tiene para ti. För att höra vad Gud har för dig. Y lo primero que hizo. Och det första han gjorde. Lo primero que hizo la casa de Eli. Det första som Elis hem gjorde. Es que deshonraron a Dios con su ignorancia. De vanhedrade Gud genom sin okunnighet. Dice aquí primera de Samuel capítulo 2 verso 12 que no tenían conocimiento de Dios. Det står att de hade ingen kunskap om Gud. Ahora yo te voy a decir algo. Jag ska säga någonting till dig. Yo no tengo ningún problema que un inconverso no conozca a Dios. Jag har inga problem med att en ofrälst människa inte känner till Gud. Yo no puedo ir a una discoteca y decirle vean la luz, acaso no ven que esto es mal, acaso no ven que esto es pecado. Jag kan inte gå på diskotek och säga till människor, ser ni inte att det är fel, att det här är synd. Yo no puedo ir a la oscuridad y decirle acaso no ven luz. Jag kan inte gå till mörkret och säga, ser ni inte ljuset. Las tinieblas ven tinieblas. Mörker är mörker. Pero cuando los hijos de Dios, men när Guds barn, cuando los que están en el templo sirviendo a Dios, när de som är i templet, de som tjänar Gud, cuando la Biblia dice que los que servían a Dios, los hijos de Eli, no conocían a Dios, entonces estamos en serios problemas. När det står att de som tjänade i templet, Eli söner, de kände inte Gud, det är allvarligt. Por eso para mí uno de los versos que son bruscos en la Biblia es uno de Apocalipsis. En utav de verserna som är de starkaste i Bibeln, det är Uppenbarelseboken. Cuando Dios le escribe a una de las siete iglesias. När Gud skriver till en utav de sju församlingarna. Y le dice a la iglesia. Och han säger till församlingen. Oh, estoy a la puerta. Jag står vid dörren. Yo estoy a la puerta y llamo. Jag står vid dörren och knackar y si på. Oye, och om någon hör mig. Ábrame la puerta. Öppna mig, öppna dörren. Y yo entraré a él y cenaré con él y él conmigo. Och jag ska gå in och vi ska äta måltid, hålla måltid tillsammans. Si usted encuentra que es bonito ese verso es trágico. Och du kanske tycker att den versen är fin, men den är tragisk. Trágico. Den är tragisk. Es trágico que una iglesia tenga a Jesús afuera golpeando. Det är tragiskt att en församling har Jesus utanför som knackar på dörren. Cuando Jesús debería estar adentro gobernando, reinando. När Jesus ska vara på insidan för att styra, för att regera. Dice que los hijos de Eli no tenían conocimiento de Dios. Det står att Elis söner, de hade ingen kunskap om Gud. Por eso dice Oseas capítulo 4 verso 6. Den här historien i Oseas bok 4 och 6. Que mi pueblo pereció por la falta de conocimiento. Att mitt folk gick under för de saknade kunskap. Y hay un conocimiento que no es pecado, pero hay otro que sí lo es. Det finns en kunskap som inte är synd, men det finns en som är det. Porque hay una ignorancia que usted no la tiene porque no tuvo acceso a un libro. För det finns en okunnighet som du kan ha för att du inte hade tillträde till en bok. Pero cuando hoy tenemos acceso a la misma palabra de Dios todo el mundo, usted men no tiene. Hela världen har tillträde till det heliga ordet från usted Gud. No tiene excusa. Då har du inte längre några ursäkter. Y si hay mucha gente que hoy vive en derrota es porque no tienen revelación de la palabra. Och är det många som lever i misslyckande, så är det för att de inte har ordet uppenbarat. La segunda forma en cómo deshonró la casa de Elí a Dios. Andra sättet som Elis hem vanhedrade Gud. Dice la palabra en el capítulo 2 verso 17 que ellos menospreciaron las ofrendas de Jehová. Det står att de unga männen, de vanhedrade Herrens offer. Despreciaron las ofrendas. De vanhedrade offergåvan. Ya no valoraban las ofrendas. De värdesatte inte längre offergåvan. Hay gente que no valora el ofrendar a Dios. Det finns människor som inte värdesätter att ge offer till Herren. ¿Cómo alguien puede irse de la casa de Dios sin darle a Dios algo? Hur kan någon lämna Herrens hus utan att ha gett honom någonting? ¿Cómo alguien se puede ir de la presencia de Dios sin ofrendar? Hur kan någon lämna Herrens närvaro utan att ha gett honom någonting? Porque hay gente que vive una trampa y un engaño. För det finns människor som lever i en fälla, en lögn. Piensan que la iglesia es para recibir. De tror att församlingen, de är här för att ta emot. Piensan que la iglesia les tiene que dar. De tror att församlingen måste ge åt dem. Tiene que cambiar esa mentalidad. Du måste ändra på den mentaliteten. Okay, está bien que por un tiempo la iglesia te dé, te bendiga, te ayude, te soporte. Det är okej att församlingen under en tid ger åt dig, välsigna pero dig. Usted tiene que madurar. Men du behöver mogna. Y un día entender. Och en dag förstå. Wow. Wow. Es una honra dar. Det är en heder att ge. Es un privilegio ofrendar. Det är ett privilegium att ge offer. Es una honra dar mis primicias. Det är en heder att ge först. Es un privilegio dar mis diezmos. Det är ett privilegium att få ge mitt tionde. Se tiene que revelar la honra del
dar a Dios. Hedern är att ge åt Gud måste uppenbaras. Det är en heder att få Grítelo ge åt Gud. Conmigo. Es una honra dar a Dios. Säg, det är en heder att få ge åt Grítelo Gud. Más fuerte. Es una honra dar a Dios. Det är en heder att få ge åt Gud. Es una honra. Det är en heder. Pero los hijos de Eli menospreciaron las ofrendas. Men Elis söner, de förkastade, de förringade offergåvan. Usted no puede menospreciar el ofrendar. Du får inte förringa Porque escrito offergåvan. Está en la palabra de Dios. För det står skrivet i Guds ord. Nadie se presentará delante de mí con las manos vacías. Ordet säger att vi ingen ska komma inför Herren med tomma händer. Oh, usted no puede ir a ningún lugar y tratar de adquirir algo sin que usted primeramente dé. Du kan inte gå till en plats och förvänta dig att få något om du först inte ger. ¿Cuesta algo esto? No. ¿Costa det här någonting? Nej. ¿Cuesta tu salvación algo? Claro que sí, la sangre de Cristo. ¿Costa frälsningen dig någonting? Ja, självklart, Jesu blod. Pero tú no ofrendas para pagar algo. Men du ger inte offer för att betala tillbaka Porque någonting. No podemos pagarle a Cristo. För vi kan inte betala tillbaka till Kristus. ¿Cómo tú pagas la sangre eterna bendita del único hijo de Dios? Hur ska du kunna betala det eviga, sanna, heliga blodet från Guds son? Cristo todavía no moría. Kristus hade ännu inte dött. Y ya el rey David tenía la revelación del dar. Och kung David hade redan fått uppenbarelsen i att ge. Y él decía ya en los salmos. Och han sa i saltaren. ¿Con qué pagaré a Jehová todo el bien que él ha hecho conmigo? Hur ska jag kunna betala Herren för allt det goda som han har gjort för Porque mig? Porque tenemos una deuda con Dios. För vi är står i skuld till Gud. Y cuando damos no es para pagar. Och när vi ger så är det inte för att betala tillbaka. Damos porque estamos agradecidos, felices por el Dios eterno que nos ha dado todo. Vi ger därför att vi är glada, vi är tacksamma Herren för si att han redan no puede gett oss gritar, allt. Aplaudir con fuerza. Es porque usted necesita revelación de honra. Och kan du inte fira, applådera, så är det för att du behöver uppenbarelsen om heder. Den tredje punkten. La tercera forma en como la casa de Eli deshonró a Dios. Tredje sättet som Elis hem vanhedrade Gud. Por la permisividad sexual. De vanhedrade Gud genom den sexuella toleransen. Ellos comenzaron a jugar con el pecado sexual en casa. De började leka med den sexuella synden hemma. Usted no puede creer que usted puede jugar con lo sexual y que no le va a ir mal. Du kan inte tro att du kan leka med den sexuella synden och att det inte ska gå dåligt för dig. Estos hombres comenzaron a vivir en un desorden sexual, dice la Biblia. Bibeln säger att de här Elisöner, de började leva i sexuell synd. Los hombres que estaban llamados a la santidad. Männen som var kallade att leva i helgelse. Estaban ahora acostándose con mujeres que no eran las mujeres de ellos. Så började nu ligga med kvinnor som inte var deras. Y comenzaron a volverse un tropiezo para el mismo pueblo de Dios. Och de blev en stötesten för Guds egna folk. Y cuando usted está teniendo relaciones sexuales en el templo como lo estaban haciendo estos tipos. Och när du har en sexuell relation i templet så som de hade här. Ya usted ha perdido toda conciencia, toda noción, todo discernimiento, todo temor. Då har du förlorat all fruktan, all urskiljning, all moral. Y los podemos criticar a ellos. Och vi kan kritisera dem. Pero ellos no tenían a Cristo en el corazón. Men de hade inte Kristus i sitt hjärta. Tú y yo lo tenemos. Du och jag, vi har det. Y cuando Cristo. Och när Kristus. Cuando usted entiende que Cristo está en su vida. När du förstår att Kristus är i ditt liv. Y usted está mirando pornografía en su hogar. Och du tittar på pornografi hemma. Cuando nadie te está viendo. När ingen ser dig. Pero Cristo lo está viendo. Men Kristus ser Dios dig. Lo está viendo. Gud ser dig. Usted no puede creer que le puede ir bien con el pecado sexual y el pecado oculto. Du kan inte tro att det kommer gå bra för dig när du begår sexuell synd eller har dold synd i ditt liv. Un día yo estaba orando por alguien. En dag så bad jag för någon. Esta persona me dijo. Och den här personen sa Yo ofrendo. Jag ger offergåva. Yo diezmo. Jag ger mitt tionde. Pero no sé lo que pasa. Men jag vet inte vad som händer. Está todo trancado. Allt har stagnerat. No sé lo que me está pasando. Jag vet inte vad som har hänt. Y escuché una voz que me dijo, Och jag hörde en röst inom mig som pregúntale sa. Pregúntale por el área sexual. Fråga honom om det sexuella området. Y yo con mucho amor. Och med mycket kärlek. Y con respeto le dije, Och med respekt så sa jag. ¿Cómo está el área sexual? Hur ser det sexuella området ut? Y hubo una pausa. Och det blev en paus. Hubo un silencio. En tystnad. Hubo una mirada nerviosa. En nervös blick. Porque tu alma te dice, huye, trata de inventar una mentira, trata de decir que, no, que todo está bien. För din själ vill försöka hitta på en lögn och tala om att allting är bra. Pero tus ojos te revelan. Men dina ögon visar. Porque tus ojos saltan mucho antes que tú logras poner un rostro. För dina ögon, i dina ögon syns det tydligare innan man ser det i ditt ansikte. Tus ojos nunca mienten. Dina ögon ljuger aldrig. Tu cara puede mentir. Ditt ansikte kan ljuga.
Por eso mucha de la gente que es experta en torturas. Det är därför många av de människorna som är expert på att tortera. A veces no tienen ni que tortur, no, no tienen que ni torturar. De behöver inte ens tortera. Porque ellos hacen la pregunta y ven cómo se ensancha la pupila, miran los en los ojos. Los ojos son el espejo del alma. För de ser hur pupillen ökar, blir större, och de är experter på att läsa. Los ojos en tu vida fueron creados para ver a Dios. Ögonen, dina ögon är skapta för att du ska se Gud. Por eso dice el salmo, mi embrión vieron tus ojos. Det är därför det står att när jag låg i mammas sköte så såg mina ögon dig. Tus ojos son para ver visiones, para tener sueños de Dios, para ver la palabra. Dina ögon är för att ha visioner, för att se Guds ord. Y cuando tú te encierras a ver pornografía. Och när du stänger in dig för att titta på porr. Eso te va a trancar la bendición. Det kommer att stagnera Guds välsignelse. Y mucho más. Och ännu mer. Mucho más cuando tú en el pecado sexual. Och ännu mer när du är i den sexuella synden. Comienzas a tener una vida de libertinaje total. Börjar leva ett lösaktigt liv. Y esto tienen que saber los jóvenes que están acá siendo criados en Europa hoy. Och det här måste alla ungdomar som blir uppfostrade i Europa que idag. Que lo que este estado y este país y esta cultura te llama como libertad es una trampa diabólica. Och det som det här samhället kallar för frihet, det är en fälla. Si tú crees que andarte acostando con medio mundo es libertad, eso es libertinaje, eso es un desorden, eso es una esclavitud que te va a matar tarde o temprano. Om du tror att frihet är att få ligga runt med vem du vill, så måste du veta att det är lösaktighet och det kommer att ta ditt liv till slut. Y yo le voy a decir algo. Och jag vill säga dig någonting. Si lo que usted está haciendo en el secreto hoy. Om det som du gör i det dolda idag. No ha salido a la luz. Inte än har kommit fram i ljuset. Es porque Dios es tardo para la ira y grande misericordia. Så är det för att Gud är sent till ilska och stor i nåden. Pero si usted cree por un segundo que va a poder jugar con Dios. Men om du tror en sekund bara att du ska kunna leka med Gud. Le conviene pensarlo dos veces. Då är det bättre att du tänker efter två gånger. Juegue con sus amigos. Lek med dina vänner. Juegue fútbol. Spela fútbol. Juegue PlayStation. Spela PlayStation. Pero juega con Dios. Men att leka med Gud. Y no creas. Que le vas a poder ganar y que te va a ir bien. Att du kommer kunna vinna och det kommer gå bra för dig. Pero si hoy te arrepientes, Dios también tiene el amor. Men om du idag omvänder dig, så har Gud idag kärlek. Para perdonarte y restaurarte. För att förlåta dig, men också för att upprätta dig. Esperamos que la palabra de Dios te haya bendecido, pero ante todo te haya transformado. Queremos que nos puedas seguir en redes sociales. Suscríbete a nuestro canal de YouTube. También lee y comparte los materiales que ponemos en Facebook y también en Instagram. Así que sé parte de todo este mover de gloria. Que Dios te bendiga.